Hej på er! Rickard heter jag och välkomna ska ni vara till min kanal Rickards Garage. Idag så befinner vi oss just nu i Norge och här är underbart härligt. Och vi befinner oss alltså mitt ute i Bögda. Hej hej! Där kommer en dam på cykel. Det mina vänner, det är rekord alltså. Vägen är kameraövervaket. Okej. Då gäller det att köra försiktigt här och inte leka rallykung. Det är lite surrealistiskt egentligen att det går osynliga gränser genom landskapet. Men här har vi då en gata som är huggen. Och där har vi faktiskt ett märke. Jag skulle tro det är ett märke. Den stenhögen där inne är förmodligen ett märke för gränsen. Antar jag. Ja, nu kommer jag till att tänka på en rolig sak. Eller rolig, men en intressant sak som jag såg på norsk tv för många år sedan. Säkert 20 år sedan skulle jag tänka mig. Och då var det nämligen en skandal. För att de hade gjort ett sånt här program där de granskade företaget. Och då visade det sig att det var ju inte bara norsk kyckling de sålde. För det gick lastbilar genom Sverige. Och där kommer damen igen. Jäklar vad hon cyklar. Genom Sverige på såna här supersmå vägar. In i Norge där de då smugglade kycklingar. Och det var liksom inte små lastbilar utan det var semitrailer med kyckling. Ja, guldfågel. Hej igen! Ja. Hon har ju eldrift. Det är därför det går så fort. Hon behöver ju inte kämpa i uppförsbackarna. Ni som är norska, ni har säkert sett den dokumentären på tv. Jag har för mig att de filmar med helikopter. De följde lastbilarna som körde då genom skogen. Jag har för mig det var så. Men det var ganska intressant. Så alla norrmän trodde att de köpte norsk kyckling. Men det visade sig att det var smuggelgods. Sådär, då är vi framme vid destinationen och det är alltså Bostnäs bilkyrkogård. Det var två brödrar, Tore och Rune Ivansson, som drev detta vid kriget. Efter andra världskriget fanns ett skriande behov av bilar i Norge. Och man valde från norsk sida att införa vissa tullrestriktioner. Delvis för att främja inhemsk produktion. Och de startade detta 1956. Vill ni lära er mer om detta så gå in och läs på nätet. Bostnäs bilkyrkogård. Och vägen hit var väldigt trevlig. Först så passerar man en otroligt hygglig dam som säljer öl. Och vi fick prata med henne och hon kände faktiskt de här brödrarna. Så vill man veta lite fördjupad information så stannar man och köper öl av henne och snackar lite. Hon var mycket trevlig. Och från henne så var det också ganska lång väg hit. På små kringliga grusvägar. Nu ska vi gå runt här och titta lite. Jag ska försöka dela med mig så mycket av mina tankar som möjligt. Och jag ska försöka filma så mycket jag kan som möjligt här. Sen är det en väldigt viktig sak. Man får absolut inte ta någonting här. Det är förbjudet att avlägsna föremål härifrån. Så det måste ni respektera. Och här har vi en massa gamla bilar. Som många människor runt om i världen har besökt. Och det är många som tänker, den där skulle jag vilja restaurera. För det är ju fullt möjligt. Om man lägger 5 000, 10 000 timmars arbete på det. Och här ser ni kablar av mycket hög kvalitet. Dagens kablar, speciellt i asiatiska bilar, de är gjorda av ett material som tydligen mössen älskar. För jag har hört om flera där mössen har gått in och käkat på huvudkablaget så hela elbilen slutar att fungera.
Och jag ställde frågan till AI och bollade lite där fram och tillbaka. Så sa jag, kan det vara så att på nya kablar att man börjar använda ett material som är gjort av kolhydrater? Ett syntetiskt plast. Bara för att liksom försöka att komma ifrån så mycket plastanvändning. Och AI var helt överens med min spekulation där. Så att risken är mycket stor i framtiden att man får väldiga problem med musangrepp på bilar på grund av att det är kolhydrater i isolatorn på kablarna. Tänk på det. Så kör du en ny elbil från Asien kan det vara en lönsam idé att ha musfällor i bilen. Oj, här är till och med motorn kvar ju. Halledussen. Oj, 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 oj. Tänk så många som vill köpa den förgasaren, den motorn, de bromscylindrarna. Är det en Saab trubbnos? Ser så ut. Då borde här ligga en 3-cylindrig tvåtaktare. Nej, den är borta. Och här har vi en duett. Och när jag ser den så saknar jag ju definitivt min gamla duett. Det gör jag. Ja, väldigt tråkigt det som hände med min duett. Men ja, det är så det sker ibland. Man styr inte över allting som händer. Men trillar jag över en annan duett så kanske jag köper den. Vem vet? Det är en trevlig bil alltså. Det är många Volvo, PV och duett alltså. Här har vi en trubbnos till. Jag vet inte om man får lov att lyfta, men om man inte förstör någonting så tror jag inte det är förbjudet. Ja, kolla! Där har vi en 3-cylindrig tvåtaktare. Det är en fin motor alltså. Och här mina vänner, alla ni som är unga, ni har kanske aldrig sett en sån här. Detta är alltså den svenska postbilen förr i tiden. Och den har ett speciellt namn, den bilen. Den kallas nämligen för Tjorven. Varför vet jag inte. Men den är jättesöt. Och så har den 7 dörrar. Och ska vi se. Får man lov att lyfta försiktigt här. Ja, motorn ligger kvar. Det är alltså en 2-cylindrig luftkyld boxermotor. Den där motorn är det många som har byggt motorcykel med. En riktigt cool custom motorcykel. Och där inne har vi en Saab V4. En 95 kombi. Oj, här har vi många fler PV-bilar. Det var ju en populär bil. Och där har vi en bubbla, ja. Vad är det? Är det en sån Austin? Är det inte det? Blir jag lite osäker faktiskt. Det är en jättesöt bil. Herregud.
Ja. Det ser ju ut som likadan motor som ligger i hundkojan. Gör det inte det? Jo, det tror jag minsann. Och då är det ju en brittisk bil. Är inte det en Opel Olympia eller något sånt? P1. Där har vi en till ju. Jo. Men det är det ju. En sån P1. Ja, det måste det vara. För det är liksom en kopia på Cheva 57 i miniatyr. Opel ville vara med och göra raggarbilar. Var det inte så? Jo, det har jag för mig. Jag har ju faktiskt haft en sån. Och jag var ju så jäkla dum och sålde den. Men ibland gör man dumma grejer. Och det där är väl en Ford Consul, är det inte det? Eller är det Taunus? Osäker. Och det där tror jag är en Austin Maxi. Min mamma hade en sån med rattväxel. Och jag höll faktiskt på att dö i den bilen. Det var så att vi skulle åka och hämta min syster. Hon hade varit på något scoutläger. Vi bodde i Skurup. Det var vinter eller höst. Det var i alla fall halt ute. Och jag kommer ihåg mamma körde den och varje gång hon växlade så skrapade på grund av att synkringarna var dåliga. Och så blev hon liksom rädd varje gång hon skulle växla. Det har jag minne av. Och så satt jag i baksätet, höger sida bak. Jag tror vi körde mot Sjöbo någonstans. Och så kom en S-kurva. Det gick lite ner, svängde vänster och sen svängde det höger. Och hon fick nog sladd i vänstersvängen, sladda ut med rumpan, försökte parera. När hon kommer till vänstersvängen så klarar hon inte det. Och där står ett staket med järnstolpar. Och hon sopar ner det staketet med bilen, åker ut på åkermark eller in i en trädgård, jag vet inte riktigt. Och ska vi säga nu, jag hade ju inte bälte på mig för det hade man ju inte på 70-talet. Jag flyger fram och i och med att hon körde över det här staketet så fastnar väl kanske de här stolparna i däcket eller någonting sånt. Och så kom i alla fall en sån staketstolpe flygande in bakom mitt huvud och rakt igenom rutan. Så hade jag haft bälte på mig där så hade jag kanske stannat kvar och fått den rätt in i huvudet. Så man kan faktiskt rädda livet med att inte ha bälte. Ibland. Men nu säger jag inte till er att ni ska köra utan bälte. Men ni förstår situationens allvar. Oj. Ja. Så där var Rickard och knackade lite på dörren till Sanktepp här. Men det var inte riktigt min tur än. Och glad är jag för det. Här är många coola bilar alltså. Och tänk vad mycket reservdelar här ligger. Till alla er entusiaster som håller på att fixa bilar. Och det är mycket möjligt att detta är brödrarnas hus. Så kan det vara. Och där har vi ett gammalt stabbur. Och det kan ju också hända att det var deras privata bil. Mercedes. De körde lite lyxigt. Ja. Där har vi minsann en Austin till. Eller? Är det inte så? Jo. Jag är tämligen säker på. Där ser ni, den är rattväxlad. Det var den spaken mamma satt och drog i. Och det där måste ju vara en Citroën alla dagar i veckan. Förmodligen en sån här padda. Ni ser hydrauliken. Det där är ju en gasklocka har jag för mig. Och sen så är ju det hydraulrören då. Och det var tydligen en fantastiskt bra uppfinning. Och det systemet var även kopplat till ratten. Eller till styrningen.
Så du kunde liksom styra en sån bil med pekfingret. Även om du hade punktering på ett framhjul. Jag jobbar ihop med en man i Stockholm, eller i Åkersberga, som hade en sån padda. Och han berättade för mig att han hade kört med punka på framhjulet från centrala Stockholm till Åkersberga utan att veta om det. På grund av att det var så fruktansvärt bra väghållning i den bilen. Och styrningen var så extremt bra så han märkte inte att han hade punktering. Nu är det inte säkert att det var helt slut på luft, men att det var mycket, mycket lite luft. Och där har vi en Ferguson. 35 ser det ut som. Sån hade moffar. När jag var liten så stod jag där framme. Jag kan inte begripa hur jag fick plats, men ni ser pedalen går ganska långt bak. Och det roliga med de här är att där fanns liksom ingen startnyckel. Du satte i tändningen, satte på tändningen och sen så tog du spaken. Ska vi se här, detta är kanske ingen sådan. Men det var liksom ett läge, jag tror det var vänster och upp. Och då startar man motorn. Så där satt alltså en brytare inuti växellådan. Precis som en backljusbrytare. Vänster upp tror jag det var. Så startar motorn. Men detta ser ut som, ja, det är en diesel, ja. Jo, men det bästa minnet jag har med moffar det är att vi åkte från Nävlinge upp till Rickarum. Och det tog ju en evighet för den gjorde ju bara 20-25 knyck. Och moffar var inte en sån som satte full gas, så den gick kanske bara i 15 knyck. Så det kan ju ha tagit en timme att köra till Rickarum. Och moffar var inte mest generös, för han växte ju upp. Han föddes 1905, så han var ju väldigt snål. För när jag var liten, ja då fick du, för 10 öre fick du en strut med godis. Så det jag fick, det var en sån här lakritssnurra. Det var ett band som var kanske 5 mm brett med lakrits. Och så i mitten så var det en pastill. Minns inte om den var röd, grön eller vit eller vad det nu var. Sån fick jag. Och sen åkte vi tillbaka igen. Och jag minns också när man tankade den traktorn. Nej, där var ingen mus. Jag trodde jag såg en mus där. Så kommer jag ihåg att vi gick då och hämtade. Man lyfte motorhuven. Och så skruvar man av ett stort mässingslock till bensintanken. Och så satte vi dit en tratt i plåt. Och sen tog vi då jeepdunken och hällde. Och på den tiden så var ju bensinen alldeles röd. För den var ju också full med bly. Och den luktade så gott. Jag önskar att ni unga människor kunde få känna doften av den gamla bensinen. För den luktar riktigt, riktigt gott. Och det här blyet, det är ju såklart farligt, eller var farligt. Men det smorde ju motorn kolossalt bra. Och jag har hört att man kunde köpa burkar med bly för att hälla i soppan. Och det gjorde ju folk då, hällde i kanske lite extra bly. För tydligen så gick motorn bättre med det också. Jag är inte helt säker, jag kan minnas fel, men det är det jag har hört i alla fall. Ja, tiderna förändras. Men sen har jag för mig att flygplan idag kör med blyad bensin. För där finns inte restriktioner för att de inte får köra med bly. Ni får jättegärna rätta mig om jag har fel, men jag bara försöker att berätta det jag minns. Så det kan hända det är tokigt, men det kan också hända att det är helt rätt. Och det är ju lite konstigt i så fall.
Det är där det måste ju vara en raggarbil, va? Dodge eller något liknande. Delad motorhuv. Kanske en rak 8. Nej, det är nog för litet utrymme för det. Eller? Ja, ni får rätta mig om jag har fel. Då kan ni tänka er. Hur många liter motorolja och batterisyra har läckt ut i marken här? Så det kan ju hända att hela den här marken är en stor sanitär katastrof. Eller det heter kanske inte sanitär när det gäller motorolja. Nej, jag vet inte. Ni förstår vad jag menar. Så börja gräva här. Det kommer nog aldrig till att ske. Ja, ni ser ju själv. Vad tror ni där finns i den marken? Ja, inte bra. Det känns nästan som att detta är den gamlaste delen av bilskroten. Att det var den de upprättade allra först. Lite äldre bilar. Ja. Får vi se hur många som reagerar på det jag nyss sa. Det är alltid roligt. Ja, nu när jag går här ensam i de djupa skogarna fulla med metallvrak så tänker jag att här skulle man ju kunna göra en grym skräckfilm. Ja? Det är ju ganska läskigt här om man tänker efter. Oj, jösses! Där är... jag är tillbaka här! Ja, nu vet jag var jag är. Ja. Är inte det en bra tanke? Så där mina vänner, då har vi besökt en cool gammal bilkyrkogård. Nog så kuslig om man går här på natten. Ska jag lova er.
Ja, men jag hoppas ni tyckte detta var intressant. Det är inte alla som ser charmen i gammalt skrot, men jag tycker det är rätt häftigt. Man kan stå där och tänka liksom hur lacken blänkte när den var ny, hur motorn lät, skratten som fanns i sätena. Mor och far har kört, barnen sitter där bak, de ska till stranden och bada på sommaren som det är nu. Eller vad nu som har hänt. En ung grabb, han har bilen, trimmar upp den, kör som en dåre på grusvägarna och leker och har sig. Vem vet? Ja, även tjejer för den delen. Men det var nog mest killar som gjorde det på 50-60-talet. Och så raggade de brudarna istället. Ja, det är riktigt häftigt att se gammal historia. Det är ju dock synd, för många grejer skulle man ju kunna återanvända. Huruvida man får köpa här, det vet jag inte. Det finns säkert information om det på nätet. Jag har hört talas om att man kan skriva till någon stiftelse, ansöka om att få köpa grejer. Men om det är sant eller inte, det har jag ingen aning om. Oavsett så var det kul att ha varit här. Och till alla er som inte har möjlighet att åka hit, ja, nu har ni fått se en del av detta stället. Har ni vägarna förbi så kan jag absolut rekommendera att ni åker hit för det. Man får en speciell feeling när man går här. Det känns angenämt. Och så är det kul att titta på lite grejer sådär. Men då tackar jag för idag. Jag hoppas ni har en underbart trevlig sommar. Har ni semester så hoppas jag ni har det riktigt fint. Så ses vi snart igen och till dess får ni ha det underbart bra.